Välkommen till den här andaktsstunden, tankar för dagen från Hjo Pingstkyrka, då vi just nu följer Jesu bergspredikan. En predikan han håller uppe på berget för lärjungarna och för dem, allt det folk som följde honom. Det är mycket Jesus delar i bergspredikan. Och det är ganska vardagsnära, jordnära. Det handlar om relationen mellan mig och Gud, men också i mycket relationen mellan oss människor. Och den vers jag ska läsa idag, den handlar om relationen mellan man och kvinna. Där Jesus säger så här: den som ser på en kvinna med begär i blicken har redan varit otrogen mot henne i sitt hjärta. Vad är det Jesus säger? Han är ganska skarp i sin undervisning här. Den som ser med begär i blicken på en annan kvinna har redan varit otrogen med henne. Två ord ploppar upp inför mig när jag läser den här versen och texten och resonemanget som sen följer i Matteus evangeliet kapitel 5. Och det är orden varsamhet och trohet. Något som Jesus önskar för oss i varje relation och så också i en kärleksrelation. Att vara trogen men också varsam. Vi behöver vara varsamma om den person vi lever med, men det här gäller också i vänskapsrelationer. Det handlar om att ha respekt för varandra. För varandras olikheter, uttryckssätt. Att vara rädda om varandra. Det är också att sätta gränser i en kärleksrelation. I mötet med andra. Att där veta sina gränser. Både i ord och handling. Men också i våra hjärtan och i våra tankar. Att på det sättet visa att jag är dig trogen. Och Jesus som själv är Gud, han vet vad han talar om. För han är själv trogen mot oss. Han är den som är trofastheten personifierad. Han står alltid kvar. Står på din och min sida. Finns här när vi kommer till honom. Om det så är första gången eller för hundrade gången. Så står Gud där, tar emot oss. Och förlåter. Han vet att det finns ett pris i att vara trogen, att vara trofast. Men det andra ordet då, för varsamhet. Ja, också där är Gud själv ett föredöme. Han är den som är allra mest varsam. Han har en oerhörd respekt för våran egen fria vilja. För vilka vi är i vår personlighet. Ja, Gud själv, han är en gentleman när han möter dig och mig. Han är inte den som går på eller kör över, utan han vet precis vilka vi är utan och innan. Och har alltid tid att vänta in oss och att lyssna in oss utifrån vår personlighet. De vackraste relationer är de relationer som håller över tid. Och jag ser bilden framför mig av en mussla som inte alltid är så vacker på utsidan. Men inuti den så kan de vackraste pärlor bildas. De bildas av sandkornen som snurrar runt, som slipas mot varandra. Och så byggs det upp över tid utifrån en rörelse som blir inne i musslan. Och precis så är det i våra relationer. Att det är det som skaver. Och över tid i våra olikheter, att stå kvar i en relation, det är då något vackert också kan bildas. När vi är trogna men också varsamma varandra. Det är när pärlan är kvar, så länge pärlan är kvar i musslan som den kan slipas och slipas till att bli ännu vackrare. Och så är det också i våra relationer. Därför behöver vi vara varsamma. Om de relationer vi har, om det så är en kärleksrelation eller om det är en vänskapsrelation,
så kräver det sin varsamhet men också trohet, så kan det få växa sig till något vackert. Trohet och varsamhet är det jag vill skicka med dig idag. Och glöm inte, Jesus själv är det största föredömet när han vill möta dig och mig. Han är varsam om dig, han är rädd om dig, men han är också trofast. Han är den som står kvar. Gud välsigne dig idag.